Don't stick up. Jag kanske ska ta programmet först ändå. Men så ser vi lite, eller? Ja, vi kan se lite så här. Ja, bra. Men det är fortfarande mycket långa köer. Och trots att det är fortfarande köer i Södra länken som har trafikvärden släppt, eller hävt, det är ett kövarning som har legat över